Jag minns att det var vid flera tillfällen som han kunde smsa mig mitt på skoldagen och säga att så här, hej då. Bara. Hej då, punkt. Jag minns att jag gick ut från mitt nationella prov och bara ringde och han svarade inte. Och jag fick panik. Så jag ljög till min lärare och sa att så här, det har hänt en sak med familjen, jag måste åka hem. Och jag bara kastade mig på tunnelbanan, åkte direkt till honom och bara slängde upp liksom dörren. Och där sitter han och gamar. Och sa bara att så här, oj förlåt, jag glömde att titta på telefonen. Och det hände vid upprepade tillfällen genom hela vår relation. Och jag kände att jag var den enda som kunde ta hand om honom. Han hade berättat att han kan bli så himla arg. Och jag kände att jag var den enda som kunde lugna ner honom vid de här tillfällena. Och han sa det också, du är den enda som jag inte tappar kontrollen med. Tills att han gjorde det mot mig också. Och slog mig. Och att han liksom direkt efter kastade sig ner och höll om mina ben och sa att så här, alltså bad om ursäkt och grät och skrek och hur kunde han göra så mot mig. Och att han älskar mig och att jag inte får lämna honom för det. Men samtidigt att jag borde lämna honom. Och det var liksom den här konstanta ambivalensen av att du förtjänar någon bättre, men jag ska mörda alla som kommer dig nära. Och hur kan jag någonsin göra dig illa? Jag kommer aldrig göra dig illa igen, jag kommer aldrig skada dig igen. Jag älskar dig så mycket och du förtjänar någon bättre, du borde bara dra. Men drar du så tar jag livet av mig. Så det här limbot hela tiden gjorde att jag blev så himla mindfuckad av honom. Så det värsta har nog varit alla år som jag har behövt använda till att bearbeta det. All liksom terapi jag behövt gå. Alla relationer som inte kunnat hålla. Och att någonstans jag vet att han finns där ute. Och tar inte ansvar för ett jävla skit av vad han har gjort. Jag vet inte om han kommer se det här någon gång. I så fall vill jag fan säga fuck you.